Hey, Ali Hope, Chris Hart. So, we dog we will beforehand visiting New York Rangers, mo Pittsburgh Penguins. Los Boria. Wagliadare, Buchnevich, Carter, Pnarin for Rangers, Oak for Penguins, Al Crosby. Record, possession, 2-2-3, New York Rangers, Pittsburgh, 14-0-8. Two, three, possession, 60 i öst, 23 punkt, 5-6-2 hemma, 5-4-1 borta, 1-1 shootout, senaste 10, 6-4-0, förlorat ett spel. Pittsburgh, 14-9-1 på säsongen, fjärde i öst, 29 punkt. Hemma, 10-2-0, borta, inte så bra, 4-1. Tre noll i shootout. Senaste till 7-3-0 och vinner två spelare. Skada. New York Rangers, Artemi Panarin och Igor Shesterkin. För Pittsburgh, Kevin Tjuchman, Oshen och Jussi Rikola. Min prediktion för detta match är 3-1 New York Rangers. Pavel Buchnevich, Mika Zibanejad och Chris Kreider för New York. Och för Pittsburgh, Evgeni Malkin. Så, där är allt. Tack så mycket för det till tre. Klick likt, prenumerera, kom ladden för och ses snart. Hej då!